på er! Det är dags för en ny bokhaul. För jag shoppade en del böcker när jag och Anton var i Göteborg. Och jag även köpt några innan vi åkte dit. Så första boken ut är faktiskt en pärm. Det är nämligen så att jag köpte Bemästra YouTube idag. Som är skriven av Tommy Starson. Det är den första boken som jag har hittat om hur du utvecklar YouTube på svenska. Annars är det bara böcker på engelska. Även på hans kanal så pratar han om tips och tricks hur du ska förbättra din YouTube-kanal. Så jag länkar den nedan. Sen var jag även på en signering och då köpte jag de här utav Caroline Hedberg. Vinteröga och midvinterspår. Jag träffade som sagt Caroline på en författarsignering och har du möjligheten att gå på någon av hennes signeringar så gör det. Det var en riktigt, riktigt intressant historia om hur hon började skriva och hennes skrivande resa. De här böckerna handlar om vinteröga. Jag har inte läst på baksidan på tvåan för jag vill inte förstöra någon spoiler för bok ett. Första boken handlar om vinteröga. En flicka som ser döda, har syner och drömmer drömmar som visar sig ha ett koppling till ett mord. Så de här passar ju jättebra i höstmörkret. Spöken, övernaturligt och ja, helt underbart. Sen köpte jag även Skrivboken av Kristina Olsson. Jag har inte läst någon av hennes böcker för hon skriver ju för 9-12 eller deckare. Och jag är ju inte riktigt deckartypen. Men när jag såg den här så var jag tvungen att köpa den. Jag kände att jag behövde lite skrivtips. Så den här satt jag faktiskt och läste på tåget på väg ner till Göteborg. Och jag har läst ut den så det kommer komma en bokrecension. Men jag tänker inte säga mer än så. Ni får vänta på recensioner för att se vad jag tycker och tänker om den. Och nu kommer vi till böckerna som jag faktiskt köpte i Göteborg. Först ut är The Kingdom av Jess Rothenberg. Och den här boken välkomnar dig till ett kungarike som är i en nöjespark. Det lyckliga slut, inte bara ett löfte, utan en lag. Men vad händer när kungarikets prinsessa, som är hälften människa, hälften robot, möter parkvaktaren Owen? Sen köpte jag Sally Green, The Smoke Thieves. Det här är författaren till Half Bad-serien. Jag har inte läst dem än, men jag har dem där uppe, som ni inte ser. Ja. Den handlar om fem kungariken och fem unga personer vars liv vävs samman på grund av en flaska med demonrök. Jag tyckte omslaget var jättefint och jag älskar att sidorna är lila. Jag vet inte om Ione ser lila i... Och jag hittade även del 2. Så jag passade på att köpa båda två på en gång. För det finns ju inget värre än när man verkligen älskar en bok som man kommit igång i och så har man inte tvåan och man måste beställa tvåan och det tar tid innan man får tvåan. Men som sagt, den här har jag inte läst på baksidan för jag vill inte få några spoilers. Så den här vet jag inte vad den handlar om. Sen köpte jag även Traveller av L.E. Delano. Det handlar om en tjej som heter Jessa som drömmer om att bli författare. Hon vill resa runt i världen och se allt möjligt och upptäcka grejer så att hon har någonting att skriva om. Samtidigt så drömmer hon om en kille på nätterna. Han har mörkt hår och gröna ögon. Just nu försöker hon att skriva om killen med de gröna ögonen. Men vad händer när hon en dag får se att han står och stirrar på henne? Och när han vet vad hon heter. När han vet var hon bor.
och när han säger att hon är i fara. Jag har börjat läsa den här, jag har inte kommit så långt, men jag har börjat läsa den. Och det kommer komma en recensionsvideo på den framöver också. Sen, sista boken som jag köpte i Göteborg är den här. Flamecaster av Cinda Williams-Shima. Och det finns en enda anledning till att jag plockade upp den här. Jag har ingen aning om vad den handlar om. Jag har inte läst baksidan. Jag var nära på att köpa hela serien. Enbart för att den är otroligt lik Sara J. Maas bok. Jag menar, de är nästan identiska. Och jag älskar ju Sara J. Maas. Men jag köpte bara första delen. För jag tänkte att tänk om jag verkligen inte tycker om den här boken. Trots att den är så snygg. Och sista boken är Preptober Workbook 2019 av Natalia Lee. Natalia har... hon har en YouTube-kanal som jag följer. Och varje år så gör hon en sån här Preptober-bok. Där man kan fylla i, svara på frågor och... planera inför NaNoWriMo. Och den här boken har inget fast pris, utan du donerar en summa pengar som du tycker att den är värd eller som du känner att du själv har råd med, och sen får du den på mejlen. Jag tog inte chansen förra året, men i år tänkte jag måste kolla vad det är för någonting. Och än så länge jag har börjat fylla i den och jag tycker den är riktigt bra. Lite svår att svara på vissa frågor när man jobbar som jag gör. Det var de nya böckerna som jag hittat in i min bokhylla som jag nu måste ta och möblera om så att de får plats. Men tack för att du tittar. Vi syns mer i nästa video. Hejdå!